I morse när jag vaknade så kollade jag ut genom fönstret och såg något fantastiskt. Vinter här! Och den där blocksuppdateringen som vi ska kolla in på i dagens video. Och först ut har vi den mest uppenbara förändringen. Det är det snö på marken och det kan snöa ibland. Och ifall vi går till bilen, nej vänta, vi ska inte ta bilen. Vi ska ta vår snöskoter och som ni ser har det kommit två nya snöfordon. Så förra året då kom alltså den här snöskoten, men nu har det kommit en större snöskoter med två säten plus en sån här snö... skoter. Det är som en sparkcykel fast för snö helt enkelt. Så att det här är också en snöskoter. Men vi ska i alla fall ta den stora här. Och Red Skull, du får åka med såklart. Här hoppa på. För vi ska ta och köra iväg och kolla in på alla nya vinter slash julplatser. Och först och främst om vi åker bort hit så har vi nu pulkabacken som är tillbaka. Eller ja, själva backen är ju alltid här. Men vet, det här ståndet här uppe som säljer pulkor, det är äntligen tillbaka som du ser. Så här kan du åka och köpa massa olika pulkor, choklad, polkagris och även pepparkakslatte. Det känns som att de här två är nya faktiskt, men jag är inte helt säker. I vilket fall så helst, man kan i alla fall ta och köpa de här. Och som vanligt kan man alltså ta och åka ner för backen med pulkorna helt enkelt. Vänta lite. Det här kanske fungerar som jag tänker. Ja, okej. Nu ska vi faktiskt in här i stan, så det var perfekt att vi liksom åkte åt det här hållet. Det är nämligen så att här inne i stan har de lagt ut Santas photo-op igen. Du vet, stället där man tar bilder med tomten. Och det ligger alltså rakt framför stadshuset här, så det är bara att gå ner genom stan. Och här har vi honom, tomten, egen högperson. Ho, du då. Vad önskar du dig i år? Åh, tomten. Jag skulle älska ifall jag fick en like på dagens video. Tror du tomten kommer på dina? Jag menar, ja men det går nog att fixa. Åh, tack tomten. Får jag sitta i ditt knä? Ja, men du är väl lite för gammal. Och rakt till här så har vi också Tom's Tree Lot. Och det här är den perfekta platsen för dig som letar efter en julgran nu till jul. Och Tom, du säljer alltså allt från så här julblommor, poinsettia, heter det jag säger det rätt, till julgranar och även polkagrisar. Det är väldigt alla säljer med polkagrisarna. Låt mig smaktesta här, låt mig se. Ska vi köpa julgran också? Jag tänker, vi köper en gigantisk till bakgården. Och sen behöver vi också en inomhus. Jag tänker väl att vi köper oss... nu ska vi se. Titta att den här var väldigt fin. Den här, vi köper den här. Så, 400. Då är vi färdiga här. Jag tänker att alla blommor och sånt tänker jag köpa på egen hand. Och sen på andra sidan stan här så är såklart isrinken tillbaka. Det är bara att gå ut på isen. Och så får man skridskor automatiskt och så kan man klicka snurr och allt annat sånt där. Men nu hörni, är det dags att åka hem och börja dekorera inför julen. Då är det dags att bygga lite grann. Men först tänker jag att jag visar upp alla nya saker på en gång. I dekorationskategorin så har vi massa nya saker. Först och främst har vi två varianter av den här lyktan med banners. Jag måste bara dubbelkolla nu. Kan man ändra bilden på det här? För i så fall är de här riktigt användbara. Ja, det kan man! Vi kan till exempel sätta upp en dino på den där. Underbart! Sedan har vi en sån här liten elf-statue som sitter här nere. Vi har en upplåsbar ljuslykta, en sån här liksom jullykta grej som man kan blåsa upp. Vi har tre varianter av julgranen, så det är en vanlig storlek, en stor storlek och en gigantisk storlek. Sedan här nere så har vi en liten log tree. Vi har en snowflake-mät och en välkomstmatta. Så det är liksom tre olika platta dekorativa saker. Sedan har vi ett litet presentljus som ni ser och en hel rad massa nya leksaker. Så att det fanns tidigare fler saker i den här kategorin, men nu har det kommit ännu fler. För att ge er en referens så är det alltså de här tre som hade tidigare. Men nu har vi också alla de här. Och hela vägen ner till my boy Telamon i egen högperson. Så massa leksaker. Vi har också fått ett träd som tappat löven. Tre stycken lyktor, så vi har en som inte blinkar, en som blinkar och sen också sådana istapplyktor. Sedan har vi en snöspade och så har vi även ett tåg och ett plan. Och här borta så har vi två stycken snökanoner och båda de här kostar blockback. Så det är därför de sitter i en egen kategori. För att allt annat här, det kostar bara pengar. Men de här två, de är lite speciella. Och som ni kan se så har också alla dekorationer från tidigare år återvänt. Och man kan också skala väldigt många av de här. Vi fick alltså ett sådär scaling tool tidigare i år om jag kommer ihåg helt rätt. Och som ni ser så fungerar det här med paketen och så. Så ni kommer få enorma paket. Och i andra nyheter så kan man också nu hänga upp såna här ringar på dörrar. Så nästan alla dörrar kan nu ha såna här på sig. Och de funkar också såklart när man öppnar och stänger. Här ser du till exempel att den här dörren är öppen. Så ifall vi nu klickar där, då kommer alltså den här hamna på dörren där som ni ser. Men vad tror ni hörni? Jag tänker att det börjar bli dags att julpynta nu inför julen här i Bloxburg. Så vi tar och kör igång. Först och främst har vi utsidan. Jag tänker att vi först och främst bara ska liksom fixa till alla buskar. För de har fortfarande väldigt hösttema på sig. Så vi målar om dem här lite grann. Det har varit mycket bättre. Förra året så gjorde vi faktiskt om stugan till
sitt pepparkakshus. Men jag tänker att det är ett så klassiskt och enkelt sätt att få det att bli ljuvligt. Så jag tror att vi bygger om det här huset till ett pepparkakshus i år. Så vi börjar med att måla om det lite snabbt. Nej, men det här är ju perfekt. Det som behövs nu är typ lite kristyr på kanterna. Och sen ska vi liksom börja dekorera med godis. Så jag tänker alltså att man tar såna här pelare, staplar den upp och så lägger vi till den här på kanterna runt hela huset liksom. Sen har vi den riktigt jobbiga delen som är att lägga godis över hela taket och färga. Men jag tänker att vi kör lite lugnare i år och så har vi bara liksom på kanten här. Det här tror jag blir bra för att vi överlever ganska rejält för året. Så jag menar, det är bättre att ta det lite lugnt så att det ser snyggt ut. Så där någonting. Och sen tar vi också så här stora på alla ytterkanter. Och sen ska vi också färga om dem för att nu ser det mest ut som en drake eller något. Men om vi gör så... Och så färger vi om de här. Sen kan vi ta och sätta ut en sån där. Över alla dörrar kanske. Sen tror jag att sån här ljuslyktor skulle passa längs ramen här uppe. Kolla, kolla, kolla. Åh, om vi drar dem där längs hela kanten. Det kommer bli så snyggt. Och det där kommer också lysa upp och ge stämning på natten sen. Så jag menar ifall vi switchar över. Ja, så ser ni. Då har vi det här härliga. Men det är verkligen det med julen och att det går sånt. Så när man har de där färgglada ljusen längs med. Jag tror till och med att vi borde lägga till blinkande ljus på toppen. Vad händer liksom om man lägger dem längs den här? Sådär någonting. Sen så har vi såklart tomten som är på besök som vanligt. Och tomten får sitta där. Eller rätt sagt, hans släde får sitta där. Sen för att se till entrén sätter vi ut en sådan liten dekoration. Och sen tycker jag nästan att vi sätter ut så här snökanoner på taket lite grann. Vi ska inte överdriva för mycket, men jag tänker just runt tomten här. Eller hans släde. Sen är det mest så här små dekorationer här ute. Jag tänker lite snögubbar, lite klubbor här omkring. Och så nötknäckare vid dörren. Alltså den är så obehaglig, eller är det bara jag? Sen här på bakgården tänker jag inte ändra allt för mycket. Men vi ska ha en sån här stor julgran. Ooh, vänta lite, jag fick en idé hörni. Ska vi frysa över vår pool kanske? Ooh, vänta lite, det här blir bra. Och så behöver vi bara lite staket. Och vi kan ta de här, det här är festive railing. Ja, så kan vi alltså komma hit och åka skridskor. Men jag tror också att vi behöver sätta säkerhetstejp här så att ingen försöker åka ner för ruskadad. Och mitt här på isen kan vi sätta ut vår enorma julgrad. Här har vi nu mitt nya pepparkakshus på utsidan och jag tycker att det ser väldigt festligt ut. Men nu är det dags att flyga in och dekorera insidan. Så vanligt också kommer jag liksom inte dekorera varenda liten bit av huset för att det känns lite överdrivet. Men vi börjar här med vardagsrummet som just nu är väldigt så här orange efter Halloween. Vi tar bort allt godis, all Halloween-saker. Vi kör mörkröd. Det blir snyggt. Sen behöver vi definitivt fixa till mitt rum för att jag har inte ens en säng här inne. Så jag sålde den så att jag skaffade en kista i Halloween. Men vi kör gröna väggar här inne. Jag menar, det är ändå mitt rum och jag menar, grönt passar inte till julen. Just här, fru Flamingo, var ska vi sätta er då? Här, ni kan få... Oh, jag har en idé. Vi ställer dem här vid ytterdörren så hälsar de på liksom alla som hälsar på. Sedan tar vi nog och plockar bort den där och den där. För vi måste ha plats för julgranen och sånt för det första. Men sen vill jag också gärna få in en eld här inne. Och jag vet att mitt hus passar kanske inte perfekt för eldar. Men det är lite mer av en dekoration i det här fallet. Så vi har dem. Och sen flyttar vi dörrarna lite. Så dit... Och så provar jag ett nytt golv också. Det är liksom, det är nu bara chansen att testa lite nya saker. Det känns lite mysigare på Halloween, på jul. Sen då så har vi min julgran här som jag köpte tidigare. Och den tar vi och ställer där. En let it snow-matta. Sen har vi så sjukt mycket val på dekorationer så jag tänker att jag bara kör en timelapse. Nu känns det ljuvligt hörni. Jag ska fixa till köket, gästrummet och mitt rum. Och sen tänker jag att vi tar en titt runt om i huset. Se mig 2 sekunder. Välkomna, välkomna in gott folk. Här har vi det. Dudos julpyntade hus. Först och främst har vi då själva vardagsrummet här inne. Och som ni ser har vi då det här röda härliga jultemat. Och det här rummet tog ni mest av när jag dekorerade. Så att jag behöver då inte säga så jättemycket mer. Men det är här vi har julgranen, elden och allt sånt där. Sedan tar vi och kliver in här i mitt rum. Och som ni ser så har vi det gröna temat här. Vi har julstrumpor, lite godis, vi har julgran och min legendariska Tellamandocka. Sedan så har vi också köket här inne och som du ser så har jag bara ställt upp lite grann, gjort fint, lagt in några saker och så har vi även så här dekorationer på bordet och på väggarna. Hörrni, tack så mycket för att du kollade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte om den.